finally here. Demensklyheten har väntat på. Laven direkt från Hollywood Street. Poddarnas podd hos Vidare Plus. The Laugh Show. Med yours truly. Lilla Fäge! Vi kör med! Ha! Yo, check. Den här är The Laugh Show med mig, Lilla Fäge, den tyngaste. Och idag har fått besök av ingen mindre av en fet artisten vid namn Gilassi. Welcome to The Laugh Show! Applåd! Hur läget? Det är bra. Hur är du själv? Ja, det är bra. Det avancerar och går bak samtidigt som tar en kurvan, om man gör med. Fint. Förstår du? Men vad tycker du om rispudding? Med sylt. Valfri? Ja, med sylt. Du tycker om? Ja. Men är du bra på att baka och sådana här? Nej. Jag är bra på att äta den, det är jag. Ja, jag förstår. Men vad heter det? Jag tänkte vi börjar med att gratulera till senaste tids, du vet, avancemang och så vidare plus. Den här Port 43. Exakt. När släppte den? I november. Förra året? Exakt. På vilken sätt tycker du att ha åldrats den? Den har ju typ växt organiskt typ. Så yeah. Det finns folk som fortfarande upptäcker den typ idag. Okay, det är skitroligt. Är det dagligen folk som skriver till dig? Jag har lyssnat den här. Exakt, ja det är faktiskt det. Yeah. Och vad brukar folk skriva då när skriver de till dig? De brukar skriva att... Först ofta skriver de ditt album, fast inget album, det är ett EP. Men det är nästan som en album. Exakt. Om pratar vi technicalities. Ja. Förstår du vad menar? Ja. Det vadå, hur många om vi pratar spår? Kvalitet så är det typ ett album. Förstår du vad menar? Exakt. Och hur gick till, om vi ska snacka om process? Processen var ganska, det är ganska fort. Det tog typ 2 månader så var vi klara med den. Bara 2? Och en inte halv. 3, 2. Bara 2? 2. Och hur kommer du ta med dig den här in i framtid? Tror du vad jag menar? Det här är lite mer back. Det är väl att jag satte en ribba nu till mitt nästa projekt. Yeah. Ja, det ska väl bli bättre än vad jag gjorde innan. Men kan berätta lite om var som växte upp? Och fanns det bra natur där? Och vad är din favoritväxt? Och är du pollenallergiker? Okej, jag är uppväxt i Farsta. Farsta, 1, 2, 3 4, 5 6, 7 8 9, 10 och så vidare. Allting på. Okej, men hur var det att växa upp där då? Det var, eller jag bodde där tills jag var 9. Okay. Sen så flyttade jag till Tunisien och så kom jag tillbaka när jag var 14. Right. Så hur många år var det som var bortom? 5. Fem år, exakt. Ungefär. Ja. To give or take. Sen kom jag tillbaka och så bodde jag i Farsta tills jag blev 19 tror jag. Och nu då? Nu flyttar jag tillbaka till farsan. Okej, okay. Och vart är den? Mälarhöjden. Ah, shit! Exakt. Så the west, the south? Exakt. Och så du var också i Tunis? Mhm. Och hur var skillnad från att vara i Sweden? Det är jättestor eller? Skillnad. På hur? Människorna, uppfostran, skolan, allt typ. Och hur skulle du säga att det var för dig att åka dit och sen komma tillbaka? Det var faktiskt det bästa som kunde ha hänt mig faktiskt. Where? På typ uppfostran, uppfostran. Mm-hmm. Typ i skolan. Mm-hmm. Typ det jag lärde mig i skolan, det jag lärde mig i årskurs 2. Lärde mig typ i 9:an här. Men hade bra betyg i skolan eller då? Svär? Ja, svär. I alla ämnen? I alla ämnen. Vilket är favoritämne då? Matte. Holy shit. Ja. Kan du ligga under stolen? Va? Där om vi snackar avancerat matematik. Förstår du vad jag menar? Det är lite next level. Okej, så du har ändå bra betyg från skolan. Mm-hmm. Tog du student? Mm-hmm. Sprang du på tåg och sånt här? Mm-hmm. Vad tycker du om alla de här som idag får inte... göra den på det är ett synd om dem. De har ju längtat till det, men egentligen det är ingenting att längta. Det är jätteöverskattat. Ja, den är. Men hur har påverkat den här tid dig då? Den här med det pandemi och allt den här? Mm, mina spelningar. Mina pengar. Ja. Yeah. Mina kompisar. Vadå, dina kompisar också? Vadå? Jag får inte träffa dem. Jaha, du träffar ingen? Nej, eller nu gör jag det, men innan gjorde jag inte det. Okej. Okay. Så du lyssnade verkligen, vad sagt de på tv? Nej, men jag var ju sjuk. Du var sjuk? Mm-hmm. Du hade det rona? Mm-hmm. Har den gått över, eller? Ja, den har gått över. Det är bra att veta. Aha. Innan aha. Kommer man. Men hur vet man att du har fått... Fick du göra en test? Nej, jag fick inte göra något test. De sa till mig,
kom inte hit om du har det. Så du satt hemma bara? Jag satt hemma i 3 veckor. Och du bröstade den ut? Ja, jag bröstade den ut. Men tänk om du skulle få en test nu och den säger att det var inte ens det rona. Då man, jag blev lurad. Då man kan säga att skämde du ut dig. Okej, lyssna, Jelassi. Jag måste tyvärr avbryta och gå in i nästa moment. Hänger du med? Så den här moment som ska vi köra nu, den här är 15 snabba. Och nu är dags för 15 snabba! Veckodag eller helg? Helg. Vegomat eller älg? Älg. Scenograf eller välj? Varfri annan yrke? Lilla Fergie. Den är en yrke. Kredit eller kontant? Kredit. Var rik eller var punk? Punk. Var en gris eller var en fjant? Fjant. Stor eller liten? Liten. Ny eller sliten? Sliten. Stucken eller biten av en björn? Stucken. Aldrig mer var artist? Eller aldrig mer höra nisch? Alltså du vet, han babblar på men du hör inte han, förstår du? Du hör inte han, vad skulle du välja? Aldrig mer vara artist. Aldrig mer vara artist? Du skulle offra den? För nisch? Du valde den. T-shirt eller T-Pain? T-shirt. Dida eller Silvana? Silvana. Kendrick eller J. Cole? J. Cole. Yasin eller Drelo? Yasin. En muffin eller J-Lo? J-Lo? Nej, den här är J-Lo. Vet du vem som är J-Lo? Det är Jennifer Lopez. Aha, J-Lo! Det är som J-Lo! Nej. En muffin. Du tar en muffin. Du skiter i J-Lo. Du gillar inte den. Hon hade den här anställd, Jenny from the Black. Det var en par år sedan. Exakt. Säkert, vi var små då. I alla fall, hur känner du att var dina svar? Ja. Du är nöjd? Ja. Du behöver smälta dem? Ja. Okej, vi pay some bills. Then we'll be right back. Kolla min skal, så kolla min skal. Monumental, köper ni dag, den är brutal. Kolla min skal, kolla min skal. Monumental, köper ni dag, den är brutal. Kolla min skal, kolla min skal. Monumental, köper ni dag, den är brutal. Kolla min skal, kolla min skal. Monumental, köper ni dag, den är brutal. We are right back! Så man har vi inte left. Hey, lyssna. Har du körkort? Nej. Inga planer på att ta den? Jo, jag måste ta den. Yeah. Jag har bara varit skitlat. Men vad är det som står i väg? Det är hela den här att jag måste plugga. Men du sa ju att du var bra på plugg. Ja, men i matte är jag bra på, men inte på plugga. Ja, men vadå? Det är bara räkna ut. Det står ju 70 skylt eller 100 i svår kan vara. Vadå? Om matte är din grej, vad tycker du om geografi? Nej, det är inte min grej. Absolut inte. Jag kan inte peka ut Sverige om det är min karta. Alltså. Ja, shit, det är så pass. Ja. Så har du varit någon gång i Italien? Mm. Ja, den ligger bredvid Romania. Säg inte sånt där, för jag kommer bara säga ja. Feel free, det jag kan. Okej, okay, bra. Så det är bara accept the fact. Okej. Okay. Italia, mm-hmm. Romania, Germania och så vidare plus. Har du varit i Venedig? Ja, det är, där finns vatten. Och så åker båtman under bro. Jag vill bara dela med mig av kunskap som har jag. Innan jag går vidare. Gulligt av dig. Men okej, du vet den här med att vara artist då. Mm-hmm. Du har många som lyssnar. Förstår du? Du har säkert en par young ones som lyssnar på din musik. Mm-hmm. Skulle du säga själv att är en förebild? Eller försöker vara? Eller har du någonsin stött på en bild på någon som var före eller efter? Exakt. Alltså saken är, jag vill ju inte vara en förebild. Varför vill du inte vara? För jag är inte felfri, jag gör ju fel också. Då vill jag inte att folk ska kolla på mig och tänka okej, för hon gör det, då är det okej. Okej, du menar sådär. Exakt. Men du gör rätt säkert också någon gång, eller? Ja. Vad skulle du säga att gör mer, rätt eller fel? Jag tror jag är mer rätt än fel. Ja. Vem vet? Inte du. Who knows? Vem vet? Inte jag. Vi vet ingenting nu. Nej. Vi vet inget idag. Shoutout igen till Lisa Ekdahl som skrev den här romanen. Vad skulle du ha för tips då för ungar som sitter hemma as we speak, kollar på dig och tänker och så vidare? Nej, men var dig själv. Okay. Hitta bra människor. Yeah. Var runt människor som är positiva och glada. Yeah. Och
Och gör positiv musik. Varlig. Och sen, vad som än hände, var positiv i det hela, för allting hände av någon anledning. Oh, du la den där var lite deep shit. Okej, okay, så att, så om jag ska sammanfatta vad du sa, skit i att göra någonting, om ska du göra någonting annat, och var inte så jävla positiv hela tid, för att man vet aldrig in the end of the road om är faktiskt mysigt eller något. Catchade jag dig rätt? Eller? Ja, yeah? Helt rätt. Okej, okay, fan fett. Men du sa det här med att omge sig av rätt people. Mm-hmm. Hur har hittat du människor i din liv som har runt omkring som är positiv? Och har du exakt ut dem som har inte varit positiv? Exakt. Hur har du gjort då? Hur har du gjort den här? Men det är väl man lär känna folk, så märker man vad den vill. Yeah. Typ. Och som artist och så här, är det mycket folk som kommer in och vill hänga och vara down? Men det märker man direkt. Yeah. Ja. Hur skulle du säga att märker du den? Men man märker bara att de beter sig annorlunda mot en och mot de andra runt omkring som inte är artister. Ah, man märker. Okay. Men skulle säga att är Nisht en av de här personer som är en positiv eller är mer negativ? Han är en jättebra person att ha i sin cirkel. Ja, men den är tveksam. Nej. Vad är det som gör som så positiv? Kolla bara på han. Oh, det är det som menar jag. Det är ingen vacker syn. om ska vi vara ärligt. Ja, för fan. Hur lärde du känna han? Hur jag lärde känna honom? Genom människor. Ja, andra som tipsar om han. Nej. Det finns en gubbe som sitter där nere. Han är skitsnäll. Och sen du bara, ajt. Och sen, the rest is history. Eller? Typ. Nu vi har pratat jävligt mycket om Nisht. Mm-hmm. Och jag har lagt upp hans namn. Och jag vet att folk där hemma undrar, vem fan är Nisht? Vi ska köra en moment som heter, vem är most likely att? Hänger du med? Förstår du? Så Nisht, feel free att hoppa fram. Men vi måste fylla ut program för fan. Jag har inga frågor kvar. Vad ska jag göra, man? Feel free. Hej, hur mår Nisht? Välkommen till program. Applåd! Hur känns det att vara in the live show? Stor ära. Yeah, yeah, yeah. Du, liksom för de som inte vet, är Nisht the producer som... Är bara Nisht som gör beats? Är det en överenskommelse som har ni att får bara han produce, eller är det liksom under tvång? Det är under tvång, han stryper mig annars. Det är driva. Nej, jag förstår. Det är den som är, eller? Har du filat upp? Yeah. Hey! Nu vi ska köra en moment. Vi har Nisht in the house. Och vi har Jelassi. En applåd för att Nisht må walkat in i bild. Även... Fast blev bild ganska grumligt. Men tack för att gjorde du entré och så vidare. I alla fall, nu vi ska köra den här moment. Den går så här. Vem är most likely att skämma sig ut av er två? Jelassi. Det är Jelassi. Ja, det tror jag. Du skämmer ut dig all the time. Okej. Okay. Vem är most likely att ramla av en tåg? Jelassi. Det är Jelassi igen där. Du hoppar in och tar den för team. Vem är most likely att tappa sin matlusten? Det är du. Det är du igen. Det måste vara du. Det är Jelassi all of the time. Kräsen med mat. 3-4-3. Vem är most likely att snusa i en cykel? Nils. Ja du. Din jävla outlaw-jävel. Vem är most likely att hamna i en klister? Nils. Ja, det är Nils. Ja. Okay. Vem är most likely att byta namn till Christer? Det måste det också vara jag. Vem vet mest av erans två? Det beror på. Ja. Ämne. Om vi pratar om konsuler. Då är det du. My man. Jag tar den verkligen som en kommentar. Vem är skönast av erans två? Jelassi. Där. Vem blir mera omtyckt? Av vem och vilka? Ja, det är det som är frågan. Jag bara ställer den här substantiv. Jag tror fan det är Nils. Jag tror det är Jelassi. Det är det. Ni lägger den på varandra. Mm. Vem blir mest hated on? Jelassi. Är det? Ja. För fan. Vem är most likely att vara mer successful? Jelassi. Nisht. Där jag kan hoppa in och ta den för lag. Ja. Tack. Det är nog jag. Problemlösare. I en fara. Okej, där vi gick igenom alla de här frågorna. Hur känner ni? Jag har en fråga då. Hur länge har du haft den här prislappen på? Jag har alltid undrat. Vet du, den här är ganska ny. Många tror att det är samma tröjan som har jag. Men nej. Det är inte det. Nej. Du byter bara. Jag har 87 av samma. Jag brukar köpa
kollektion upp. Kostade den 64 kronor? Nej, 649. Det här är, vad heter det? Euros, vad heter det? De här 64 upphöjt i 3. Och så vidare. Lyssna, vet du, innan vi ska skära av. Snälla, kan ni typ räkna spottet i när ni klipper? Ja, lägg av! Ding, ding, ding! Kolla, lyssna, vi ska gå och kolla lite lyssnarfrågor innan. Eller tittar folk som har skrivit på Instagram. Till dig, personally. Någon frågar, vem är som hon? Jag undrar också. Alltså. Vad heter det? Vart ser du dig själv om 5 år? Det här är jag roll. Hoppas att jag har ett hus. Vart någonstans? Eller en lägenhet. Okej. Okay. Och en bil och körkort. Yeah. Och jag hoppas att jag mår bra. Yeah, det är basically. Vem ska du själv nischa om 5 år? Vad kommer du ha? Sommarstuga någonstans? Eller? Har ju en sommarstuga i Norrland. Bålin. Skogsskifte. Allt det där, så jag vet inte. Får jag behålla det? Är väl det nöjd. Du får. Keep it. Keep då it. Är jag nöjd. Du är cool som är. Jag har allt jag behöver. Bam, bam, bam. Sveriges bästa stad. Den härifrån bär you know. Va? Ja, det är han som skriver. Vilken tycker du Sveriges bästa stad? Malmö. Malmö. Någon skriver Imenella eller Sherry? Det där går inte att jämföra. Det. Varför? Det är två olika genrer. Sveriges bästa rapparen? Jalassi. Vilken är din största inspirationen till musik? Mig själv. Och sen typ någon som jag ser som inspiration i musiken, det är typ J. Cole. J. Cole. J. Coliver. Varför kommer det sig att trasslat han in sig i din? För han är en jävla bra lyriker. Och han är lyriklig. Och då har du inte hört mina lyrik. Nej, ska inte spotta för oss. Det var den som tänkte jag göra. Men jag har spottat tillräckligt. Där kom en del spott. Hoppas att vi fick ingen på sig den. Okej, okay, jag tycker att vi skär av program innan spottar jag ner kameran och så vidare. Plus. Ska vi köra en vers? Okej. Jag tror att det blir program för lång om skulle jag köra en 17 minuters vers. Nej, jag tror inte. Jo, de vinkar nej. De säger hold up. Okej, okay, tack för att kom ni. Vi ses vi in the near future. En applåd. Det var ett jävligt intressant möte mellan olika värld. Vad heter det? Subscribe, like, gör sån här grej. Jag kommer göra där nere man lägger in dom och han och man lägger in mig och falla. Tack för att tittat ni. Vi hörs vi. Och för att lyssnat ni. Och tagit in. Ha!